Hej, hoppas att allt är bra med er och välkommen tillbaks till lite mer YouTube-skvaller. Hörni, jag har ett meddelande till alla mina trogna följare sen way back som har följt mig ända sen FIFA-tiden. Jag har nu gått tillbaks till att göra mer FIFA-content. Jag har en ny YouTube-kanal som heter Clue Manga. Jag kommer länka den här nedanför i beskrivningen. Och jag har också en Twitch-kanal som jag kommer vara väldigt aktiv på. Även den heter Clue Manga. Så är du en av dem som diggade när jag spelade FIFA, så får du väldigt gärna gå in och följa mig på både Twitch och YouTube. Men slutsnackat om det. Nu rullar vi in och ser vad det är som har hänt de senaste dagarna på YouTube. Okej, hörni, vi måste rätta till en nyhet. För ungefär 2 dagar sedan så kunde jag ju rapportera om att Lina Davoud hade kommit ut på sin YouTube-kanal och berättat att en annan YouTuber har smittat henne med klamydia. Ganska snabbt så läcktes det ett videoklipp på när hon myser lite extra eller är lite extra närgången med en annan YouTuber, en FIFA-YouTuber som heter Mapadax. Och han är också anställd på Splay. Han redigerar videos till bland annat I Just Want To Be Cool. Jag vet inte om han fortfarande gör det, men det var det han gjorde way back. I alla fall, tillbaks till ämnet. Lina Davoud kom ju ut på en video och berättade allt det här, och ganska tragiskt nog så läckte den här videon och man kunde liksom koppla 1 + 1. Oj, en YouTuber, de är lite närgångna och hon har fått klamydia. Så att jag tror att väldigt många gav Mapadax skulden för det här. Även fast jag i min nyhetsvideo aldrig pekade ut honom som den personen som har gett henne klamydia, utan jag bara visade upp fakta och bevis som jag hade, och så fick folk själv göra en egen bedömning vad de tycker och tänker. Och tydligen så såg de honom som ansvarig, så att han har fått en hel del skit. Och nu har det visat sig att det inte är Mapadax som har smittat henne med klamydia. Jag vill bara lägga fram det här så ni vet om det. Han har inte smittat Lina Davoud med klamydia. Jag har själv pratat med Lina Davoud. Det är inte han, det är en annan YouTuber. Jag tänker inte gå in mer på det i den här nyhetsvideon. Om det här är någonting som Lina Davoud vill själv komma ut på en video och berätta om, så får hon väldigt gärna göra det. Men fuck it, hennes sexliv är hennes sexliv. Jag låter det vara där. Även om inte jag sa att det var Mapadax rätt ut, så har jag ändå lagt fram den här videon och fått folk att liksom koppla 1 + 1 är lika med 2 och gett honom skulden. Så jag är inte mer än människa. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt om du ser på den här videon Mapadax, och jag ska göra min research mycket bättre framöver. Vi går vidare och pratar om Anis Don Demina. För det första, han har passerat 400 000 prenumeranter på YouTube, så stort grattis till dig. För det andra, det har hänt en grej kring Anis som jag har glömt att ta upp, som jag har missat totalt, och det ber jag om ursäkt för. Den här nyheten borde varit med för någon vecka eller kanske 2 veckor sedan, men den kommer här. Han hade nämligen en livestream i samband med att han släppte en ny låt tillsammans med Erik Sade, och i den här livestreamen så gick all donation till bröstcancer, och han lyckades få in över 12 000 kronor tillsammans med hans följare. Så det här, bra initiativ. Fler personer bör göra sånt här på YouTube. Verse har valt att hoppa på mikrofonen igen och lägga lite bars. Han teasrade ganska nyligen på Instagram om att han har spelat in en ny låt och även en musikvideo till den här låten. Han säger på Instagram att om han får 20 000 likes på det Instagram-inlägget så kommer han att släppa den här låten. Men jag tycker vi tar och rullar en liten teaser från den här låten, så får ni säga vad ni tycker och tänker om Verse som rappare. Rulla klippet. Än idag han vill vara som de andra där på gatan. Mannen glömmer för en stund att han är uppvuxen på fucking landet. De har hästar och vi snackar inte BMW. Och det enda brottet han har sett det var på TV3. Don V har släppt en ny singel som heter Leva som oss. Och innan vi lyssnar på den här låten så vill jag bara säga ett par ord om Don V. Han har hållit på med musik ett väldigt bra tag nu och försökt att ge sig in i den här rapbranschen och bli respekterad. Han har haft lite tufft på vägen eftersom att han började sin karriär som YouTuber, så det är väldigt många som ser honom som en lallare. Men jag måste säga att för varje låt Don V släpper så i mina ögon växer han bara mer och mer som artist.
Okej. Okay? De här barsen han använder i de här låtarna är inte så mycket som jag kan stå bakom liksom med, ja men du vet att man säljer chokolata och weed och man har med guns och mina polare ska aldrig tveka och skjuta och sånt där, men fuck det där. Han gör jävligt bra musik just nu. Det är bra melodier, det är bra refränger, det är skön rap. Jag tycker bara att Don V förtjänar att få höra det. Jag tycker att han börjar bli väldigt duktig som artist. Men hörni, ni får gärna kommentera här nedanför vad ni tycker om Don V som artist. Ser ni honom mer som en respekterad Einar-artist just nu, eller är han fortfarande så här Markoolio och vi tar inte honom på allvar för att han var en YouTuber? I så fall fuck er, för han gör jävligt bra musik just nu. Rulla klippet. Jag vet att du vet det, om du är med i spelet får du följa regler, det är inga dumheter. Jag vill bara göra pengar, så länge jag levt har längtat. Vill ha det vi såg i filmer, och nu våra liv i filmer. En rock och två Gucci-tofflor. Vi går vidare och pratar om Keyyo som nu har blivit ambassadör för Rimmel London. Titta, mamsen har bytt ifrån pyjamas. Här har ni den nya ambassadören för Rimmel London. Vilket är så roligt för att jag har själv varit en konsument under en lång tid. Så under några månader kommer jag att dela med mig av mina favoritprodukter. Jag börjar redan nu på min story, kolla in den. Vi går vidare och pratar om Terios som inte har varit superaktiv på YouTube på senaste tiden. Antagligen för att han satsar mer på sin musik. Han hade ju en väldigt lyckad spelning tillsammans med Buller och grabbarna. Så lyckad att han nu bestämt sig för att göra en egen konsert. Eftersom att det gick så bra sist och eftersom att det är så många som har bett om det, så har jag bestämt mig med hjälp av den talangfulla Maxi Mus Original för att anordna ännu en spelning, denna gången i Uppsala den 1 november. Jag är ett big fan av Terios, jag tycker han gör skitbra musik. Så är du i Uppsala trakten den 1 november, glöm inte av att gå dit och supporta honom, för att han gör också jävligt bra musik. Vi kan också rapportera om att Robin Mos, den förra PH-deltagaren, nu ska bli pappa. Så stort grattis till dig. Vi går vidare och pratar om Viktor Frisk och Samir Badran. För det verkar nu som att de två ska göra en låt tillsammans med One Cuss. De postar ut det här på Instagram. Cuss plockar ettan och jag ser ut som jag ska dö, snart ny låt. Jag tolkar det som att de ska göra en låt tillsammans. No hate när det kommer till det. Det är bara kul när folk samarbetar med varandra. Men jag tycker det är en väldigt udda kombo. Jag menar, Samir och Viktor, de är ju mer poppiga, mer lalliga, har en väldigt ung publik och inget hate på dem. Jag tycker om deras musik, jag tycker de gör jävligt bra musik. Men man går över till One Cuss som är mer allvarlig, mer hård i sin attityd, döljer sitt ansikte med någon mask och liksom har fått den här hiphop-respekten. Hur kommer det här påverka One Cuss att göra en låt med dem? Kommer folk tappa respekten för honom och tycka att han är lika lallig? Jag vet inte. Och kommer Samir och Viktor och deras publik kunna acceptera One Cuss som just är lite mer hårdare och är med i hiphop-branschen och rappar mycket om droger och skit och guns? Så jag vet inte, det är väldigt udda kombo, men det ska bli väldigt spännande att höra deras låt. Josefin, den förra Paradise Hotel-deltagaren, har nu kommit ut på sin Instagram och meddelat oss alla att hon ger sig in i e-sportvärlden. Hon kommer nu bli ambassadör för AIK i e-allsvenskan. Jag tycker det här är fett nice. Hon skrev så här på Instagram: år 2020 ger jag mig in i e-allsvenskan tillsammans med mitt älskade AIK och AIK fotboll som ambassadör. Jag vill göra plats för fler tjejer inom detta och ser fram emot att få jobba med Sveriges bästa klubb och spelare. Ses på Dplay och på våra sociala medier. Jag tycker det här är fett kul. Hörni, IFK Göteborg, om ni ser på den här videon, call me. Jag blir gärna ambassadör för IFK Göteborg. Det är det enda laget jag vill vara ambassadör för. Det är det enda laget jag har i hjärtat i Sverige. Alla andra klubbar, don't call me. IFK Göteborg, vi tar en lunch. Vi avslutar dagens nyheter med lite Jocke och Jonna kryddat med juice. För ett par dagar sedan så kunde jag ju rapportera om att juice nu har gjort en polisanmälan på Joakim och kanske Alexander Rask. Det var väldigt många medier som skrev om det här, många tidningar, men de själva hade inte riktigt fått någon polisanmälan hem ännu och visste inte riktigt om det är så att de är polisanmälda eller om det är media som bara snackar skit. Men nu har Jos ställt upp i en radiointervju och jag tycker att vi ska ta och lyssna på den här radiointervjun för att få lite mer kött på benen. Rulla klippet. Mot honom. Det är väldigt svårt att värja sig mot anklagelserna i alla fall. Mer än att jag till exempel för advokat och för rättsväsendet kan visa upp
allting som är uppbackat, konversationer och allt vad nu det är, för att andra ska få bilda sig en professionell uppfattning om det. Och än så länge av alla som har tittat så har vi inte hittat något som har varit klandervärt eller brottsligt överhuvudtaget. Jag har aldrig blivit kallad på något polisförhör, och när jag har ringt och frågat polisen så har ingen hittat någonting eller sett någonting. Även anklagelsen om att han har gjort sig skyldig till ofredande och sexuella trakasserier förnekar han. Så du har inte ofredat han helt enkelt? Absolut inte. Varför har du inte bemött de här påståendena för honom? För mig var det viktiga var min direkta närhet. Det är så pass allvarliga anklagelser att det var bestämt från början att det här ska givetvis rättsväsendet få behandla. Det är inte upp till mig. Jag har pratat med Jocke en del om just det här med förtal och vad det är de har anklagat Jos för, och han säger att ingenting är skitsnack. Han har också skickat en del printbevis till mig nu på väldigt många av de här tjejerna som faktiskt har gjort en polisanmälan mot Jos just nu. Jag tror att det är ungefär 4 eller 5 stycken polisanmälningar som jag har fått ta del av via Joakim nu då. Så det ska bli väldigt intressant att se vad det här leder någonstans. Det här verkar aldrig ta ett slut mellan Jocke och Jos. Tyvärr, jag hoppas att det kommer ta ett slut snart och att båda parterna kan skiljas och gå vidare med sina liv. Hörrni, det var allt för dagens nyheter. Jag hoppas att ni tyckt om det. Om ni gör det får ni väldigt gärna tumma upp det här videoklippet. Det uppskattas otroligt mycket. Är du ny till kanalen, prenumerera väldigt gärna på den. Och glöm inte av att jag släpper podcast imorgon med Tarzan på ställande podcast finns helt enkelt. Vi släpper ju varje fredag, så ha koll på det, för att det kommer vara ett väldigt intressant podcastavsnitt. Annars så hittar ni mig på Twitch eller på min FIFA-kanal. Vi ses när vi ses. Peace.